Hur överraskad blev du av resultatet i den brittiska folkomröstningen, det vi kallar för Brexit? Ja, det var ju en överraskning, och det som också var en överraskning, det var att man i Storbritannien egentligen inte hade förberett sig i någon större utsträckning för konsekvenserna av det resultat som nu blev. Hur hade du trott att det skulle gå? Alltså det är ju inte så att jag ägnar mig åt den typen av, vad ska vi kalla det, politiska spekulationer. Men det såg ju ändå ut som att det skulle gå åt andra hållet och inte bli det resultat som man nu fick. Men i slutändan så är ju inte det, spelar ju inte det någon roll för vår del. Därför att vi har att hantera allt som händer så gott det går. Höjer Brexit-faktumet risknivån i det svenska samhället genom att vi nu då förlänger perioden med låg styrränta och därmed också sannolikt förlänger perioden med låga boräntor? Ja, riskerna ökar en del därför att med väldigt låga räntor så finns det alltid en förhöjd risk att man lånar för mycket. Men samtidigt ska man komma ihåg att det går väldigt bra för svensk ekonomi för närvarande, så att allmänt sett i närtid så kommer det att råda goda tider i den svenska ekonomin. Men på ett eller annat sätt så behöver vi sköta bostadsmarknadsfrågorna på ett bättre sätt än vad vi gör idag. Därför att det leder och har under lång tid lett till förhöjda risker i svensk ekonomi. Din vice riksbankschef Cecilia Skingsley luftade i maj här tankar kring det som kallas för helikopterpengar. Det vill säga att ett sätt att få fart på inflationen genom egentligen att försöka så direkt som möjligt stoppa pengar i näven på det svenska folket för att stimulera konsumtionen. Hur ser du på idén om helikopterpengar? Det är en fråga som har diskuterats ganska mycket, inte minst i den akademiska världen. Det är inte en aktuell fråga i dagsläget överhuvudtaget. Däremot så vet vi väl liksom rent tekniskt ungefär hur man gör för att åstadkomma någonting sådant. Men jag betraktar det för närvarande som en helt akademisk diskussion. För att det har liksom inget med aktuell penningpolitik att göra. Som du sa tidigare på presskonferensen så har vi haft negativ ränta i 1,5 år. Och Riksbanken har existerat sedan 1668. En del av den kritik som ni ju alltid får, för det ligger väl i sakens natur, är ju att det här experimentet är alldeles för expansivt. Att den här extremlåga styrräntan inte biter och att man istället skapar problem framgent. Jag vet att du har svarat på den kritiken tidigare genom att säga, men titta på inflationen. Men jag undrar, kan du förstå hur man resonerar när man kritiserar Riksbanken på det viset? Ja, jag har stor förståelse för att man kan ha lite olika synpunkter på den här frågan. Men det är ju så nästan med all ekonomisk politik att det är sällan så att det finns en och endast en åtgärd som löser alla problem och inte för med sig några negativa sidor överhuvudtaget. Men vi kommer inte ifrån att det går bra för svensk ekonomi. Inflationen är på väg upp mot 2%, så att i det avseendet så fungerar penningpolitiken som det är tänkt. Men samtidigt så kommer vi inte ifrån att det leder till en förhöjd risk, det vill säga att man kan låna för mycket. Och det är därför vi så envetet återkommer till våra resonemang om svensk bostadsmarknad och säger att man måste göra mer på annat håll för att hantera den frågan. Nu när pundet har blivit så mycket billigare i och med resultatet av folkomröstningen, har du smitt några planer på en lite billigare Londonsemester? Nej, det har jag inte. I tjänsten så är jag i London då och då, men jag reser i hela världen för det är en del av jobbet och då får man leva med att växelkurser går åt alla möjliga olika håll.